Robin, ekipagenummer 26. Heter Jan Hermansson. Hon kör för Vartofta Rid- och körsällskap. Och den lilla gromen där heter Sandra, va? Helmersson. Och hästen är en... Ja? Vet inte vad det är för ras på den. Vet du vad den heter då? Han kallas för Sixten. Han kallas för Sixten, ja ja. Det är nästan roll. Första tävlingen i år. Okej. Okay. För Sixten. Ja. Ja. Stod det något om vad det var för ras på Sixten? Du tror att det är en Welsh Mountain? Ja, då tror vi det då. Nu ser du, nu gasar han lite där. Och där var han i mål.